Hej mina vänner! Kommer ni ihåg att för ett par veckor sedan så hade vi ut en film om CB125T och att jag skulle starta den? Det har jag gjort nu. Faktiskt förvånansvärt fin. Tror den låter jätta, jag har inte kollat upp det. Ja, det var massa Habrovink-kopplingar där, men jag tog bara bort dem och kopplade det som det var original, så gick den. Och jag kan gå och kolla lite närmare på, för den tål faktiskt att kolla lite närmare. Den här ljuddämparna är faktiskt fina, rostiga och okraschade. Det är lite knottror i kromet, men jag tror inte det syns. Det går nog att polera bort det också. Tanken är, har ett par jättesmå bulor här. Det är nog mest bara att säga att de finns här. Där och där. Annars är den rak. 1649 mil har gått. Nycklar finns det. En till tändningen. Och så ser det annat till sadelåset. Ska vi se mer. Här är en liten bullock. Det är egentligen inte mer än så. Den verkar ju vara, jag har ju till och med den här kvar. Och sen är framskärmen dålig färg på. Det kan vi se. Färgen fäster lite bra på fastskärmen. Hitta en annan röd färg. Inte riktigt samma färg, men jag kan skicka med den om någon köper den. Gå runt här och titta. Samma sak här. Fint avgasrör. Det här känns som en cykel som inte har gått igenom så många 16-åringar, och den har gått igenom har ju varit jättefint. Sen den går igång. Ja, inte jag. Jag testar laddningar och all el funkar och. Jag kommer sälja den här på Tradera här inom en vecka eller två. Om ni är intresserade. Skaffa en sån här ungdomsdröm som du kanske hade igång. Här är ett bra utgång. Det kan bli jättefint.